och Johanna har vaknat upp på Ellery. Vi har haft en liten så här tjejstaycation här med Issa och Sofia också. Från igår till idag. För att Issa börjat jobba här. Så himla mysigt dygn. Vi spade i flera timmar igår. Och sen käkade vi middag på deras restaurang på övervåningen. Jag har bara ätit middag på den liksom lite mer beachklubben på nedervåningen. Så att det var nice att testa liksom den riktiga restaurangen eller vad man ska säga igår. Så vi delade på typ alla förrätter, skitgott. Och även en av deras efterrätter. Så mysig kväll. Och sen har jag och Johanna sovit i den här otroliga sängen. Och nu ska vi snart äta lite hotellfrulle. Och ni vet ju vad jag känner för det. Så himla mysigt med lite så här tjejstaycation. Det känns som att det är väldigt sällan man gör något sånt här liksom. Går kvällen när jag och Johanna ligger då i sängen och kollar på. Du hade typ legat och läckt. Jag är så äcklig, Anna, vad är det för fel på mig? Det kan ha råkat sippra ut en liten eller två. Det var inte en. Det var absolut fel. Jag bara var lite så här snäll och sa ingenting. Tills det bara, nej men nu får det ju räcka. Nu får hon sluta. Första reaktionen är alltid så här när jag frågar, Jossa, har du pruttat? Nej. Jag bara, nej. Gud vad konstigt. Och det finns ingen hund, det finns inget att skylla på. Så man bara, nej. Gud vad konstigt. Nej, jag tror faktiskt inte det. Så börjar jag skratta för jag kan inte ljuga för Johanna. Så att jag bara, okej då, det går inte att ljuga för dig, förlåt. Typ så här. Hon bara, jo tack, jag känner liksom att det kommer så här små pustar. Jag bara, jag trodde inte att det skulle vara någon som luktar. Det är fan vad äckligt. Vi ska sminka oss lite och så blir det lite hotellfrulle. Jag är hemma från Ellery. Jag har spelat in ett samarbete, redigerat 2 samarbeten och skickat in. Så att man känner sig duktig. Nu håller jag på att försöka städa upp här. Och sen behöver jag få lite mer jobb gjort. Men det tänkte jag att jag skulle göra på en promenad. För att det är så härligt solväder. Jag behöver ringa lite jobbsamtal. Jag måste ringa banken och eller vad heter det? Jag måste ringa till Tele2 angående abonnemang och lite så här sånt. Och då tänker jag att jag kan göra det på promenaden. Och sen vid 17 så ska jag göra lash and brow lift, baby. Alltså jag är så taggad. Det är så sjukt för att alltså jag ska visa mina fransar när jag är osminkad. Men jag slutade ju göra lash lift för alltså ett par år sedan för att jag tyckte att det blev så kaos med fransarna när de liksom är på väg ner. Men det här är första gången jag gör utan att det blir kaos. Alltså det har gått, jag tror att det är snart gått 7 veckor. Jag ska visa hur de ser ut utan mascara sen. Så att nu skrev jag ju till då Lash Lift Beauty, Permalift som ligger här i närheten av mig. Det jag gjorde nu senast och bara, förlåt men jag har aldrig varit så nöjd. Det är så himla bra så att jag måste fortsätta göra. Så att kan vi snälla boka en till tid. Så att jag är så taggad. Och förra gången hade jag en rabattkod. Och jag tänker att ska se om jag kan få ge det nu också. Jag hoppas det. Ja, nu städar vi lite. Ni kan få en liten snabbspolning, baby. Den här energidrycken för övrigt, så god. Alltså Pandys energidrycker generellt är svingoda. Men den här Apple Strawberry, otrolig. Och jag älskar att det bara är 100 mg koffein. För ni vet att jag är lite känslig för stark. Jag är så trött idag. Jag vet inte om det var för att vi drack bubbel igår. Att jag är liksom, man känner av det i kroppen idag. Men jag är så trött, alltså jag tror att jag kommer somna när jag gör lash lift sen. Dags att göra lash och brow lift. Alltså som jag sa i kameran, att det är så sjukt för att mina fransar, jag har aldrig varit med om en lash lift som har hållit så bra. Alltså det var kul. Kolla, nu sminkade jag av allt. Men
Jag vet inte om man ser det i kameran, men det är liksom, fransarna är fortfarande lite böjda, men de är inte så kaosiga. Nej. För jag sa ju till dig att jag gillar typ inte Lash Lift för att de alltid blir så kaosiga. Nej. Men det här är första gången som de liksom inte, alltså absolut det är någon på den här sidan som varit lite bråkig. Men det har varit så nice att det är snarare att jag bara, jag saknar att när de var liksom nya, men det har inte varit, det är ändå gott liksom. Så har fallit sig naturligt. Exakt, precis som med brynen liksom. Så att jag är taggad på lite refill nu. Nu är vätskan på. Ser sött ut. Jag är hemma från Lash Lift och det blev så fint. Men jag blev på så dåligt humör när jag började gråta. Det blev jättefint, men jag vill inte ens visa nu för jag känner mig så ful och äcklig. En riktigt dålig kväll. Jag ska hoppa in i duschen. Åh gud vad jag är skör. Och jag får inte gråta när man har gjort Lash Lift för att då förstörs hela grejen. Så det får inte komma vätska på fransarna inom 24 timmar. Perfekt för mig som... Tycker du att jag gråter mycket, baby? Jag vet inte. Du brukar vem du jämför med. Du gråter mycket mer än vad jag gör. Ja, men det brukar väl vara till film och sånt. Ja, fast du får lite sammanbrott. Ja. Jag vet inte vad jag hade gjort utan dig med alla mina sammanbrott. Jag kämpar emot för att inte börja gråta nu. Jag är så sugen på att gråta också för det är så skönt. Du behöver inte klämma fram. Jag klämmer inte fram. Nej. Jag menar bara att det är så jäkla skönt när man mår så här och gråta för det känns så mycket bättre efteråt. Du kanske skulle testa någon gång. Nu killar, det känns ju bättre att inte hålla inne det hela tiden. Nej, det vet jag. Det är bara jobbigt för att jag har gjort Lash Lift och då får man inte gråta. Jag känner mig i alla fall skitäcklig, jag vill inte ens filma. Jag visar er mina fransar och det imorgon istället. Nu ska jag duscha och jag vill kolla på Summertime Pretty. Det är inte bra om du inte ska gråta. Det är sant. Fan, du vet att jag känner. Jag känner. Jag har absolut inte hoppat in i duschen än. Alltså jag kan inte ta mig ur den här känslan. Jag vet att det kommer bli bättre efter jag har duschat. Men det känns bara som att allting går emot en just nu. Det är så jobbigt. Typ ångest. Och jag har det så sällan. Man kanske inte ens får kalla det ångest. Men det är bara... Jag brukar bara göra overnight curl heatless sock curls på 2. Men nu tänker jag att jag ska testa att göra i luggen också. Och alltså en finne absolut mitt i pannan. Man bara, som om det inte redan är nog liksom. Hejdå. Nu går jag och lägger mig. Fuck this. Kväll höll jag på att säga. Men det är så jag känner.
idag känns det så mycket bättre. Ofta behöver man ju bara en varm dusch, lägga sig i sin gosiga säng och sova på saken som hon var bättre dagen efter. Jag vill ju visa fransarna för att de är så fina, och brynen. Så det här är liksom lash och brow lift. Jag vet inte om det syns så bra i kameran. Men jag visade ju hur de såg ut innan. Och det sjuka är att de var liksom fortfarande böjda. Jag ska kolla för att jag gjorde ju det då innan Spanien. Så att jag gjorde det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 veckor sedan. Prick. Det är helt sinnessjukt. Och att de är var så fina och så okaosiga. Så att jag kan ju verkligen varmt rekommendera det stället jag går till. Och jag frågade henne om, nu kommer robotdammsugaren här och stör mig. Ursäkta. Jag frågade henne om jag kunde erbjuda en rabattkod. Och det kunde hon. Så att, eller fixa. Så att först så fixade hon 15%. Jag bara, kan inte mina följare få 20%? Så att om ni uppger koden Josefin20 så kan ni få 20% på alla behandlingar hos Lash Lift Beauty. Permalift. Ligger i Vasastan. Skitbra. Jag har gjort LPG där. Nej, jo exakt. Jag har gjort LPG där innan heter det. Och det var också skitbra. Och ja, tips. September ut. Josefin 20. Förlåt men hur bra. Och som sagt, alltså absolut sjukast att de är så petiga. Så att det är så här, de vill inte... hon är väldigt noga med liksom fransarna och att det ska vara perfekt böj, att det får liksom inte curlas inåt. Otroliga. Och det här är ju inget betalt samarbete, men det blir reklam för att ni fattar. Men nu ska jag fixa mig lite, eller jag har fixat mig lite och ska iväg på ett litet lunchevent. Så att vi ses. Jag har precis kommit hem från, förlåt det här är det fulaste som finns, när man har BH-band. Dock så smälter det här ihop lite med min topp. Ja, jag hade kavaj på men ni såg ju. Jag var på lunchevent för, jag måste visa. Vänta. Vi var på lunchevent för att fira, ni vet, gottigheter på Instagram. Vi följer varandra, lite starstruck när hon började följa mig. Gottigheters nya släpp, hennes nya bok. Kolla, hon har skrivit en egen hälsning till mig. Älskar henne, alltså hon är så sjukt rolig personlighet och otrolig människa. Och vi var då på en liten lunch för att fira att den här boken släpps. Man fick en liten goodiebag också. Förlåt, men man älskar ju goodiebag som har mat i sig. Alltså total dröm. Så att massa gottis här i. Sen så har jag promenerat hem nu halva vägen, jag och Moa. Så att jag blev lite varmt. Det var därför jag tog av mig kavajen. Det ska inte vara såna här bioband. Det var det jag ville komma till. Herregud, jag har alltid 5 ämnen uppe samtidigt. Men jag skulle visa för att jag tog in ett paket här. Vi har beställt en ny sänggavel, hörni. Så att jag håller på att öppna den. Och jag är lite rädd för att vi har beställt på Etsy. Och jag kände ju på en gång när jag såg förpackningen. Det här var liksom förpackningen. Jag bara, oh hell no. Alltså, det skulle vara en stor 1,80 sänggavel. Och så är det liksom en sån där liten förpackning. Jag bara, nej, vad är det här för skit? Men vi ska se. Den såg fin ut online. Och ni vet Etsy, det är ju, alltså så här, det är massa småföretagare. Eller alltså så här, vem som helst kan ju starta shop där, vad jag förstår så. Och varje gång vi har beställt saker därifrån så ofta kan man göra så här personalized. Man kan liksom beställa väldigt bra saker. Och det har alltid varit så bra service. När jag beställde den här lampan, som ni också många som frågar om, otrolig Murano-lampa. Då sökte jag bara på Murano lamp på Etsy. Och nu sökte vi på då typ så här, sänggavel med matchande sängkappa, fast på engelska. No shit. Men jag är lite rädd för, om man antar att den här behöver liksom stå till sig lite. Men ser ni den här fina kanten? Och så antar jag att vi har fått själva fodralet här i. Oj, vad fint! Okej. Så nöjd bara med det här. Det är så här beige. Först så var jag inne på att jag ville ha en färg. Jag ville ha typ så här gul eller något kul. Men i och med att vi har rosa
sovrum så sa vi att det kanske är bättre att köra beige så att det liksom är lite mer neutralt så att man inte tröttnar. Men så kul att det är liksom folk som frågar mig bara, är Jonas okej? Vad tycker han om att du har så mycket rosa hemma? Så jag frågade Jonas det, vad tycker du om att jag har så mycket rosa hemma? Eller var det här förra vloggen? Gud, förlåt, jag är så virrig, hörni. Han tycker i alla fall att det inte är några konstigheter. Han bara, jag kunde inte bry mig. Jag tycker det är kul med lite färg. Bästa med det här sängkappan och det, jag vet inte om ni ser. Jag måste nog också byta om. Alltså, väldigt nice att vara så business. Så här. Business. Men när jag gick där vid där vid Gamla stan och vid slottet och det här, det kändes som att folk tittade på mig och bara, är hon politiker och ska in? Jag bara, det känns som att jag ska in till regeringen och liksom argumentera för Sverige. Men jäkligt snyggt, alltså riktig businesswoman. Den här kavajen är ju något av det sjukaste. Jag tänker att jag kan länka det här i min bio. Och sen så måste man ju absolut ha några fina skor till, typ ballerina eller klackskor som jag hade. Men när jag promenerade så hade jag ju då de här checka strumporna och sköna skor. Och jag sa det ser ut som att jag är seriös med att matcha den här outfiten med liksom sneakers och höga strumpor när man ser mig gå bakifrån. Sexy girl. Okej, jag ska packa, förlåt hörni, det är alltid lika virrigt, men jag ska ställa er här. Och så ska vi packa upp sängkappan och det, så att ni ser. Då ska vi se, jag har bytt om, lite mer bekvämt klädd. Den här, alltså jag älskar det här mjukisättet. Det är från Culture International, som är ett dansmärke. Kolla hur fint det är. Jag har på mig det hela tiden. Så här mjukt och stickat. Man älskar ju lite så här fina mjukiskläder. Så att man ser lite puterad ut. Okej, nu ska vi öppna. Jag blir liksom andfådd av mig själv. Vi har fått skicka in alla våra mått så att det ska bli helt perfekt. Och det är det som typ känns lite nice, att man verkligen chattar med en person. Och så gör de det custom made typ. Kolla vad fint. Alltså det ser verkligen vitt ut. Jag vet inte om det är tydligt framgår, men det är verkligen randigt. Beige-randigt. Vi sätter på det här på en gång tycker jag. Okej, det här är före. Och det här är efter. Alltså jag är så nöjd. Det är så mycket mer ombonat ut. Jag måste uppenbarligen steama. Så att det blir helt slätt. Men det blir jättefint. Det ser så ombonat ut. Det enda jag har att påpeka är väl att färgen kanske är lite kall mot liksom resten av rummet. Men det funkar alltså verkligen. Speciellt med tanke på priset. Alltså det är ju så dyrt med sänggavlar. De här fina kostar ju typ över 10 000. Alltså det är sinnessjukt dyrt. Så att det här är jag väldigt nöjd med. Jag tror att vi betalade alltså jag betalar både för sängkappan och sänggaveln 5 000 någonting. Det är så bra priser på vad heter det? Etsy. Och sen började jag betala tull, typ 720 kronor som jag betalade häromdagen. Otroligt, jag är så nöjd. Kolla vad vi fick hem precis i posten. Alltså ett vykort från min systerdotter, Juni, min guddotter, från i somras när de var, eller i augusti när de var i Grekland. Det här är så gulligt, alltså det ser ut som att hon har skrivit det själv, vilket känns helt sjukt för att jag visste inte ens att hon kunde skriva bokstäver. Man bara, vad bra moster är som har koll. Men det här är det gulligaste någonsin. Hej från Grekland. Och sen har ju Johanna skrivit, jag känner igen hennes handstil. Jag saknar er, mina bästa Josse och Jonas. Ni är hjärtastjärna. Love you från Juni. Förmodligen har ju hon sagt vad hon ska skriva. Och det är så gulligt, jag dör. Alltså mer fysiska vykort. Det här gjorde min dag. Okej, jag är hemma.
Jag var ju som ni såg i morse på ett träningspass, pilates, ett event. Och sen har jag bakat bullar. Alltså otroligt lyxigt när man får baka bullar som en del av ett jobb. Alltså så taggad på att de ska bli klara. Och sen har jag också precis fått hem. Ni vet ju hur mycket jag älskar mina älskade AirUp. Och jag har fått hem nya smaker som jag tänker att vi skulle testa. Jag har nämligen ett samarbete tillsammans med AirUp. Så att den här delen av videon är ett samarbete med AirUp. Och jag är så jäkla glad över det, för jag älskar ju AirUp. Förlåt, men vi ska testa lite nya smaker tillsammans. Ni vet ju hur jag har haft på... Jag tror att det här är Iced Tea. Alltså den har varit otrolig. Jag har beställt Liquid Rainbow och Lemonade. Det här måste vi testa tillsammans. Det känns som att alla vet hur AirUp funkar vid det här lagret. Man har ju en otrolig flaska som för övrigt håller kylan alltså hur länge som helst. Jag kan ha den här över natten och det är iskallt dagen efter. Och sen så har man lite sugrör och så sätter man ju på de här poddarna. Och så är det bara rent vatten här i. Men doften man känner från doftpoddarna gör att det smakar. Alltså vattnet smakar. Vilket är helt sjukt. Vi har Guava Crush, Apricot Glow, Kiwi Chill, Berry Bold och Energy Rush. Jag dras väldigt mycket till Kiwi Chill. Så att... Oj, men gud, vänta. Den här påminner mig om någonting. Varför får jag flashbacks? Jag kan inte placera vad det är. Är det någon godis från när man var liten typ? Är det inte helt sjukt? Alltså hur... Nu kopplar jag inte vilket minne det är. Men hur dofter och smaker typ kan bara slänga en tillbaka till olika minnen. Vi testar någon mer när vi är igång. Väldigt nyfiken på den här Pink Lemonade från Lemonades förpackningen. Känns som att Pink Lemonade inte liksom är en grej i Sverige, men att det verkligen är en grej i USA. Jag kommer ihåg när... Nej men åh gud! Oh my god! Hur smakar det inuti munnen? Kan de förklara det för mig? Även om jag liksom inte använder näsan när jag dricker så smakar det inuti munnen. Det är helt sjukt. Och förlåt, men den här smaken... Gud, den tar mig tillbaka till, som jag tänkte säga, så känns det som att Pink Lemonade generellt som smak inte är en grej i Sverige. Men i USA så är det ju verkligen en grej. Det känns som att man kan få det på typ alla så här fast food restauranger, så kan man få Pink Lemonade. Och när jag och min familj var i USA när jag var typ 12, 13, kanske 14. Jag tror typ 12, ja. Så var vi jag tror att det var första gången jag var i USA. Och jag drack Pink Lemonade, alltså morgon till kväll typ. För att jag älskar Pink Lemonade. Alltså gud, jag får minnen från när vi åkte runt vi var i Los Angeles, och jag har ju alltid älskat så här Hollywood och typ så här kändisar och skådespelare och så här. Så att det var så coolt att vi gick längs den här Hollywood Boulevard eller vad det heter och ser alla de här stjärnorna, Walk of Fame, med allas namn, kändisars namn. Och sen var vi i Malibu och var på Muscle Beach. Och jag kommer ihåg att vi har liksom bilder från, jag vet inte om det var digitalkamera eller om det var liksom utskrivna bilder. Men när jag liksom slänger mig i såna här ni vet, ni bara, vad bra förklaring. När man kör en sån handgång som är jättesvårt. Fattar ni vad jag menar? Och jag tänker på typ Daisies. Vet ni, eller var inte det typ ett känt fast food café i USA där de åker liksom roller skates. Måste jag prata med engelsk, alltså med engelska ord. Men de åker med, vad heter rollerblades på svenska? Heter det rollerblades på svenska också? Rullskridskor för fasen. Alltså servitriserna åker runt med rullskridskor. Och det är så här inrätt som 50s. Sluta prata engelska. Det är inrätt sånt från 50-talet typ. Alltså gud vad jag kommer ihåg. Jag tyckte det var så coolt. Och sen, jag ska pröva någon mer när vi ändå är inne på den resan. I och med att det var första gången jag var i USA. Jävlar vad god den här var. Oh my god. Ja, jag skulle i alla fall säga att när jag ändå var inne på den resan, i och med att det var första gången vi åkte till USA, så köpte man ju på sig med liksom Victoria's Secret, Abercrombie & Fitch. Så att jag använde liksom de här påsarna. Man packade ner påsarna och sparade påsarna i sitt bagage. Så att man kunde ha det som gympaväska till skolan sen. Så gick man runt med en så här Abercrombie & Fitch-påsen när det var liksom en killes nakna överkropp
påsarna. Alltså, har det varit en grej? Eller var det bara när jag växte upp? För att det var helt sjukt. Alltså, det var så coolt att visa att man typ hade varit i USA och att man hade handlat på Abercrombie & Fitch. Och så hade man Victoria's Secret body mistsen. Those were the days. Alltså, det roligaste är ju att man var typ så här 12-13 och posade då på de här Abercrombie & Fitch butikerna och posade med de här nakna typ så här 18-åriga killarna som hade liksom tvättbräda, och man står där 12 år och bara vad ska man göra med de bilderna? Och att man gick runt då med en påse som är halvnaken kille på. Man bara, du är ett barn. Alltså herregud. Den här gula Apricot Glow. Åh, vad gott. Jag vet inte varför jag slungas, alltså verkligen får. Undrar om det var någon av Victoria's Secret parfymerna som hade typ lite aprikos i sig. Eller varför får jag liksom slungas tillbaka till den tiden? Jag får gåshud. Varför får jag gåshud? Alltså, jag blir så nostalgisk. Jag älskar gamla minnen. Ska vi pröva någon mer? Det här var ju så kul. Alltså, det är en som heter Energy Rush. Och då känner jag, vad tusan är det för doft? Är det liksom energidryckssmak typ? Oj, det är det! Nej men gud. Oj, vad sjukt. Vänta, den doftar alltså och smakar typ lite som en Red Bull. Nej, vänta. Åh gud, varför kan jag inte placera det? Det är typ som en blandning av Red Bull och något gammalt så här tuggummi som man åt när man var liten. Alltså det här med att de här poddarna slungade tillbaka till massa minnen. Förlåt, men det faktum att det här gör att jag får i mig så mycket mer vatten än vad jag vanligtvis gör är en otrolig grej. Bara flaskan i sig älskar jag. Jag brukar ju ofta ha med flaskan utan sugröret och då blir den ju liksom vattentät. Och så kan man ju dricka ur den här istället. Men det mest otroliga är ju de här doftpoddarna som gör att det smakar så gott bara med doft. Kan ni snälla smaka de här smakerna och se om ni också får några minnen? Jag vill höra vad ni får för minnen eller om det är bara jag. Och är det bara jag som liksom har de här flashbacksen med de halvnakna killarna från Abercrombie & Fitch. Kan ni snälla dofta det här och säga om ni känner samma sak? Skål på er. Alltså jag får sån nostalgi av de här doftpoddarna. Jag måste klippa in lite bilder, alltså gamla bilder från den här tiden som jag slungas tillbaka till. Och det är inga roliga syner. För att man bara, hur såg man ut? Hur klädde man sig? Alltså, those were the days. Det är så kul hur jag liksom, när jag tänker tillbaka på mina tidiga tonår, hur jag var så här, jag var inte så fjortis. Man bara, du var fjortis gumman. Sen så kanske inte jag var lika extrem att jag liksom hade målade liksom morrhår på kinderna, men det var ju liksom den här sidobenen och liksom de här alltså det är så roliga bilder när jag tänker tillbaka på den tiden alltså. Okej, jag har bakat klart bullarna och jag måste bara visa hur de blev. För det här var något av det sjukaste jag smakat. Alltså jag är så stolt, förlåt, men ni måste gå in och kolla på TikTok när jag bakar det här om ni vill ha recept. Alltså, ser ni det här? Mums. God morgon gänget, jag tänker att jag nästan ska avsluta vloggen här. Men jag ville bara igen tipsa om otroliga Air Up som är en sån game changer för att få en att dricka mer vatten. Och de har ju över 25 smaker. Så att jag lovar att det finns en smak som ni kommer gilla och som alltså väcker minnen precis som det gjorde för mig. Så att jag har lagt en länk i min beskrivning, så att gå in på den länken för att komma till Air Up och testa deras smaker. Mina favoriter är typ alla som har så här persika och typ iced tea, alltså så goda. Men jag har väldigt många favoriter. Men ja, kan inte ni kommentera när ni har testat vilken som är er favorit. Och ja, tack för att ni har kollat på den här videon hörni. Vi ses nästa vecka. Puss!